ever on. Give a shit. Jag är beredd på hjälp mig, för jag är bait här. Ja. Nice, dude. Nej, nej, nej. Oh, var det en game winning play eller? Lite så var det. Så där kan ingen annan healer än en du vinner. Fy fan alltså, bara, de går ju